بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs namn, den nåderike, den benådande. Alla lovprisningar tillkommer Allah, världarnas Herre. Den nåderike, den benådande. Domedagens ägare. Endast dig dyrkar vi, och endast dig ber vi om hjälp. Vägled oss till den raka vägen. Vägen som det du har välsignat var och är på. Inte de som drabbats av din vrede, och inte heller de vilseledda. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. لا إله إلا الله. Vi pratar idag lite grann om hur man behandlar andra som icke-muslimer, särskilt det här i sådana här länder. Vi har kommit till dem som gäster, de tog emot oss och vi lever mellan dem. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, Allah subhanahu wa ta'ala förbjuder inte er att ni ska vara snälla mot dem och ni ska vara rättvisa mot dem som inte krigar mot er eller som tvingar er bort från era länder eller era hem. I Koran. Det finns vissa äja som man kan tro att man måste vara dom mot dem som inte är muslimer eller kriga mot dem hela tiden. Som till exempel vissa äja, ni får inte ta kristna och judar som kompisar till exempel eller något sådant. De här äja som Sheikh Ghazali rahimahullah yaqul, han säger att de har kommit till vissa tillfällen. De som artister som bodde i Mekka, de var i krig hela tiden mot islam och så vidare.
Om de krigar mot oss, det är en annan sak. Men om de inte tvingar oss från våra hus, om de snälla mot oss, då behöver vi inte visa något annat än detsamma. Vi behöver också visa oss att vi är snälla mot dem och så vidare. Och vi tog många exempel. Vi sa att sahaba, radwan Allah alayhim, när de gjorde da'wa för islam, de gjorde det på det sättet som Allah subhanahu wa ta'ala vill och som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lärt oss. Med hikma, med visdom och den bästa möjliga metoden. Vi hörde om en människa som går och höjer radion till exempel väldigt högt så att hans grannar ska höra Koran. Han störer honom jättehögt i Koran och han tror att han är bra muslim. Han visar islam och han visar de andra att titta, jag kan Koranen, du kan ju inte, du är inte muslim och så vidare. Det är inte så Allah subhanahu wa ta'ala har bett oss att har beordrat oss att vi ska kalla de andra till islam. Det bästa sätt hur du är, det bästa sätt är att du visar att du håller vad du lovar, att du säger sanningen, att du respekterar andra, du respekterar det som de respekterar, så länge de inte har gjort dig någonting. Det finns i islamiska böcker i fiqh som är väldigt kända. Vi accepterar att vi går med på det som står i deras religion. Alltså det är deras rätt att ha det. Till exempel, om man har en gris. En muslim betraktar inte det som pengar. Jag kan inte säga att jag har en gris som kostar 5 000, jag äger 5 000. Vi betraktar det som någonting inte bra, vi ska inte ha. Men för dem, det betraktas som pengar och de kan räkna med. För dem, det som deras religion accepterar för dem. Och så vidare. Man får inte göra da'wa till Allah subhanahu wa ta'ala på något annat sätt än hikma, yani visdom och det bästa möjliga sätt. Vi tog ett exempel. När Omar ibn Abdelaziz radiyallahu anhu, en khalifat som kom Umayyad-dynastin. Khalifa innan honom, han ville gärna bygga en stor moské. Så han byggde en stor moské. Och alla är där ens att det är en väldigt bra gärning. Du vill behaga Allah subhanahu wa ta'ala, prisa Allah subhanahu wa ta'ala, så du bygger en moské. Men han tog en del av en kyrka som fanns i Damaskus. Det kallas Johannes kyrka. Och det blir en del av moské, för han vill göra det så stor. När Omar ibn Abdelaziz radiyallahu anhu varda, khalifa, kommer efter honom, han var väldigt rättvis. Så kommer koptiska eller folk som kristna och sa till honom, den här delen av moské, det är våran kyrka. Khalifa, innan dig han tog det från oss. Och vi vill ha den. Alla runt omkring honom börjar säga, nej, men vi kan betala till er ersättning istället. Vi kan betala så mycket guld ni vill. Väg alla de här stenar som finns och vi ska betala lika mycket guld. Men de vill inte. De säger vi vill ha vår del av kyrkan. Och Omar ibn Abdelaziz radiyallahu anhu säger han. Han säger wallahi jag svär, om det har varit Kaaba. Rätt är rätt. Den här delen från moské tagas bort och lämnas tillbaka till kyrkan. Al-haq och haq. Rätt är rätt. När prästarna hörde detta, de böjer sig ödmjukt och sa, vi vill bara testa er inför den här rättvisan som du har visat, vi vill inte ha tillbaka den. Och det sägs att många av dem har blivit muslimer bara för att man har visat den här rättvisan. Det är så man ska visa islam. Inte genom att trycka på de andra eller visa att jag är bättre än de andra. Det är så man ska visa islam. Man ska inte vara i krig med dem eller osämja med dem så länge de behandlar oss på ett rätt sätt. Det var någon som frågade mig, det är någon som säger, som hälsar på mig, ska jag hälsa tillbaka? Det är klart att du ska hälsa tillbaka. Vi har, när vi kom till Sverige, det betyder att vi har lovat, vi har skrivit under ett kontrakt, osynligt kontrakt, att vi respekterar era lagar. Annars, om jag säger till dem från början att jag respekterar inte era lagar, jag gör vad jag vill, de säger till mig, gå hem, vi vill inte vara hos oss. Men vi respekterar deras lagar så länge det inte strider mot våra religion, och det gör det inte. Så ska man behandla, och det är väldigt viktigt att när sådana här dagar man firar det nya året och så vidare,
Det är också viktigt att många muslimer försöker och inte berätta för sina barn om de här festligheter som finns runt omkring. Det är bra att man pratar om sina barn och lära dem vad säger islam om saken. Vad säger vi om saken? Så de får den här rätta versionen istället för att de får fel version. Och vi har berättat om, jag vet inte om jag har berättat det här också på svenska, om den här sahabien som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han träffade honom, han säger till honom, hur mår du idag? Han sa, jag är troende, alhamdulillah. Och profeten frågade honom, hur kan du bevisa att du är troende? Vad är det som visar att du är troende? Han säger att jag lyfter inte upp foten förrän jag tror att jag kanske inte sitter tillbaka den. När jag vaknar på morgonen så jag tror jag kanske inte är livet tills ikväll. När det kommer kväll så tror jag kanske inte är livet tills imorgon. Det är inte så att han är rädd för döden, nej. Han tror på att Allah subhanahu wa ta'ala finns. Och att han kan träffa honom när som helst. Och det är därför allt hans uppförande, allt vad han säger och allt vad han gör, han förbereder. Vad ska jag säga till Allah subhanahu wa ta'ala om jag träffar honom? Om jag tror att jag dör ikväll, vad ska jag göra? Ska jag vara dum mot min granne? Ska jag ta pengar som jag inte har rätt till? Ska jag sluta bli? Tvärtom. Om jag vet att jag ska träffa Allah subhanahu wa ta'ala när som helst, så ska jag förbereda mig rätt. Och tänk om alla gör så. Om alla ska bli och gör det rätta, för jag kanske träffar Allah subhanahu wa ta'ala när som helst, kanske om en timme. Då ska alla uppföra sig på ett bättre sätt. Och alla ska uppföra sig riktigt. Så här är islam. Så tror absolut inte att en muslim kan luras eller så länge den andra partner inte är muslim så jag kan göra vad jag vill med honom. Absolut inte. Rättvis är rättvis. Om du är mellan muslimer eller icke-muslimer. Hålla ditt löfte. Att hålla ditt löfte med muslimer eller icke-muslimer. Alltså en fin och ren människa, en fin och ren människa var han in befinner sig. Vem han in har med att göra. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم صلى الله عليه وسلم فضله يستجيب لي. Profeten Muhammad صلى الله عليه وسلم när man läser hans livsföring, vi vet att det fanns en pojke som var jude och han brukar kasta smutsiga grejer i hans väg och en dag han såg inte de här grejerna. Han frågade, han visste att han var sjuk så profeten gick och hälsade på honom och det var orsaken till att den här pojken han blev muslim. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam när han skulle göra den viktigaste resan i islam, alltså han emigrerade från Mekka till Medina, den som visade honom vägen, han var en som inte var muslim och så vidare. Så man måste skilja mellan saker och ting. Rätt är rätt och icke rätt är icke. نرجو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون إلى القول فيتبعون أحسن. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، تباركت يا ربنا وتعاليت. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وخدمة الإسلام والمسلمين، ولا تحرمنا هذا الفضل العظيم. اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. إنك يا ربي سميع مجيب الدعوات. اللهم إنا عبيدك بني عبيدك بني إمائك عدل فينا قضاؤك ناصيتنا بيدك. اللهم إنا نسألك بكل اسم سميت به نفسك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أو علمته أحد من خلقك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همنا وذهاب غمنا وحزننا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs namn, den nåderike, den benådande. Qul huwa Allahu ahad. Säg, han är Allah och han är en. Allahu as-samad. Allah, den evige. Lam yalid wa lam yulad. Han har inte avlat och inte heller är han född. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Och det finns ingen och inget som är honom lik.